Jag ska då beräkna värdet av uttrycket då ett barns åkband kostar 80 kronor. Det vill säga att x är lika med 80 kronor här. Så jag byter ut x:et mot 80. Så får jag 5 gånger 80 minus 14. 5 gånger 8 eller 8 gånger 5, det är 40 och så är nolla till. Så det blir 400 minus 14. 386 kronor. Så svar. Värdet är 386 kronor.